Nu ska vi tala om krisen inom Moderaterna. För igår kväll så ställde sig det 11:e länsförbundet bakom kraven på Anna Kinberg Batras avgång. Ja, sist ut var väl Östergötland, tror jag. Sven Otto Littorins eget länsförbund, eller hur? Ja. Där började du din bana någon gång i tiden. Ja. Välkommen hit. Du är för detta partisekreterare inom Moderaterna. Inte aktiv just nu, men hur skulle du förklara det som händer just nu inom Moderaterna? Alltså, det är ju inte lätt, det ska jag erkänna. Det är otroligt stökigt och besvärligt och så vidare. Och det man förundras lite över, tycker jag, det är tajmingen över detta. Alltså, det är klart att det har funnits kritik och det är klart att det finns en oro över opinionssiffrorna. Men samma dag när man börjar sin politikleverans och presenterar ny försvarspolitik så exploderar detta när det är ett år kvar till valet. För mig är det obegripligt hur man kan skjuta sig själv i foten på det. Och då tänker man, det här är ju en samordnad kampanj. Det är såklart. Det är klart det. Vem ligger bakom? Ingen aning, ska jag säga. Och det är det som också är väldigt märkligt. För att jag som var med vid 2002-2003 när Bosse Lundgren ersattes av Fredrik Reinfeldt vet ju hur det såg ut då. Det var ju ett liknande opinionsläge. Då hade ju åtminstone ett val förlorats och det fanns någonting att mäta emot. Och det fanns en tydlig motkandidat som ställde sig upp och liksom ville. Mm. Och som folk kände till och kände igen. Nu vet du ju inte. Mm. Det är ju ingen som har ställt sig upp och sagt att jag vill ta över nu. Mm. Men hur tycker du att Anna Kinberg Batra har skött sig? Ja, så det är klart att det finns kritik. Det är klart att det gör. Och med dåliga opinionssiffror så finns det alltid kritik. Det är det första man kan säga. Men så tycker jag faktiskt att det har hänt bra saker. Inte minst det senaste halvåret. Det har blivit bättre. Hon har gjort ett bra tal i Almedalen. Och framförallt har den här politikleveransen börjat. Och det är där det måste börja. Måste ju ställa frågan, vad vill Moderaterna? Innan man ställer frågan, vem ska göra det? Men nu har man ju ställt frågan. Och därmed är ju hon körd. Ja, det är nog lite tidigt att säga trots allt. Alltså, jag måste erkänna att hon är ju en otrolig fighter. Va? Mm. Och jag tror att hon synar korten nu. Hon säger implicit, upp på banan då med motståndet. Än finns det ingen motkandidat. Och det är ju rätt strångt givet vad hon har fått gå igenom. Alltså, det måste jag säga. Ja, det vore ju strångt. Å andra sidan så kommer hon i så fall, om hon kämpar och lyckas vara kvar, så kommer hon möta ett valår med argument, hur ska väljarna kunna välja dig när ditt eget parti inte ens vill? Nej, men visst är det så. Så det går ju inte. Nej, visst är det så. Och dessutom, alltså rent personligt, hur klarar man av att stå? För att det var ju en sak om hon blev ifrågasatt för politiska alltså vägval som är felaktiga eller något i den stilen. Men här är ju liksom en rent personlig. Alltså man brukar säga att korv och politik är två saker man inte vill se på när det görs. Mm. Nu är det inte korv längre, nu är det slarvsylta, va? Men man har talat om Moderaterna som ett väldigt auktoritärt parti också som kräver en viss typ av ledare, så att säga. Håller du med om det? Alltså, ja, på sitt sätt är det väl så, va? Alltså, normalt sett brukar ju Moderaterna vara väldigt lojala med sina partiledningar tills dess att man torskar ett val. Och det är kanske det som är den stora skillnaden nu, va? Att nu är det liksom bara ett år kvar. Och jag tycker risken nu är ju att man sätter en eventuell efterträdare i samma olyckliga sits. Att få en väldigt dålig, konstig start och dåliga förutsättningar för ett nytt partiledarskap. Då har man ju inte vunnit någonting. Då har man ju bara liksom markerat att ställa sig upp och vara ledare i det här partiet. Det är inget man vill. För varför har de inte tänkt på detta då innan de drar igång kampanjen? Underligt tycker jag. Det är 2,5 år sedan hon valdes enhälligt av en partistämma föreslagen av en enhällig valberedning. Och det är inte så att hon är okänd i partiet, utan man har nog vetat vad man har fått. Va? Mm. Så att man då på så kort tid väljer, och jag vet ju hur lång tid det tar. När Fredrik Reinfeldt blev vald som partiledare så syntes ju inte någon ordentlig opinionsuppgång förrän efter 2,5 år. Alltså det var ju på våren 2006 som det syntes ordentligt. Så att förvänta sig mirakel på kort tid, det finns ingen frälsare här som kan ställa sig upp och säga att nu löser vi allt. Hur avgörande var diskussionen då kring samarbetet med Sverigedemokraterna? Det är klart att det spelar säkert roll, och lite den otydlighet som fanns runt det spelar absolut roll. Och det finns väl ingen som inte kan lyfta fram kritik, absolut. Men det har blivit bättre, det är min poäng. Va? Och när det har blivit bättre och det börjar levereras i politik, det som vi har efterlyst, kanske det har varit många av oss internt, när äntligen kommer, och det här var ju första en serie som nu skulle krönas med den här arbetsstämman, då blir det obegripligt. Pratar du med Anna Kinberg Batra just nu? Jag har pratat med henne någon gång via sms, och mera för att uttrycka min sympati över hennes
läge. Du är en ganska ensam röst i sympatiskaran just nu, så att säga. Varför är det så, tror du? Det finns ju, alltså man ska komma ihåg att nu är det nomineringstider och sen blir det provval. Och det är den värsta tiden i den politiska kulturen, därför att det är då man ska fastställa riksdagslistor och annat. Folk är nervösa och oroliga och vet inte vad som ska hända, och man ser sina uppdrag fara och flyga och sådär, va. En otroligt obehaglig tid. Och det tror jag är skälet. Man vet, man vill inte satsa på fel häst. Du har nog rätt i det. Tack. Tack för att du kommenterade detta. Tack.